Ja, det är väldigt mycket Henrik Dorsin nu. Glada änkan på Operan här i Stockholm, Solsidan. Filmen har premiär på måndag. Filmen Lyro som är på gång och så de nya hyllade mästerverken av Grotesco. Men det är inte nog. Snart har också Gentlemannen premiär på Oscarsteatern här i Stockholm. En musikalkomedi om kärlek och mord där Henrik spelar 8 av rollerna. Ja. Där var du i 8 olika upplagor. Ja, som dog på 8 olika sätt. Ja, det är glad att du är här ändå. Ja, det är jag med. Men man funderar lite på om det är någon slags plötsligt liksom arbetslösheten bland skådespelare är borta nu, så att säga. Eller? Att jag har tagit alla roller. Ja, ja. Ja, så det kan man ju tro. Men och ingen är ju mer ledsen än jag. men att om det skulle vara så. Men jag får i alla fall betalt för 8 roller också. Du får det, så det är 8 dubblat gage. Ja. Ja, vad trevligt. Men och de här rollerna, Gentlemannen då, finns det någon handling i det här spektaklet också? Ja, det finns en handling. Andreas T. Olsson spelar en uppkomling som visar sig vara... eller han är en bastard i en släkt, en adelsfamilj. Och han börjar då mörda av de andra släktingarna för att komma åt den adelstiteln, helt enkelt. Och så att han mördar mig 8 gånger, kan man säga. Upplever du då att det finns några svårigheter liksom att komma ihåg vilken roll du befinner dig i? Jag har inte kommit så långt än så att vi har börjat spela det i sekvens så att jag verkligen får göra det. Eller jag menar att jag får göra det i helheten. Vi har gjort sekvenser snarare. Och det så att jag kan ha svårt att säga det. Men nu jobbar jag mycket på att göra distinkta röster. Alltså så att jag vet precis, okej, det där är den där rösten. Den låter så där. Jag har lite så här riktlinjer. Ja. Så att det blir... Han med hatten som vi står där, vad är det för röst? Vilken var hatten där? Den röda hatten. Den röda hatten, ja. Alltså han som var med sist. Ja. Jag tänkte att han kanske skulle ha lite sån här Jan Malmsjö-idiom. Alltså lite så här... Vad är det för proportion? Alltså, det är inga proportion. Alltså lite så tänkte jag låna lite av Jan kanske. Imponerande måste jag säga. Tyckte du? Ja, jag har överhuvudtaget också kunna variera på 8 olika sätt. Ja, vi har ju inte gjort det än. Vi får väl se den 25 januari när recensionerna kommer. Själv kan man kanske briera lite med någon tysk accent någon gång. Kan du göra det? Får jag höra. Jag tycker det är mycket trevligt att du är här. Ja. Du, jag har inte heller gratulerat dig på 40-årsdagen. Ja, just det. Har du firat det på något sätt? Jag spelade föreställning på min 40-årsdag. Mm. Men jag ska faktiskt fira lite ikväll. Ska jag fira det. Ja, hur ska det gå till då? Det ska vara en liten fest. Jag ska ha en liten fest ikväll faktiskt. Så jag satt och gjorde en liten bordsplacering i natt. Så därför om jag är lite färre... klerupsk i min framtoning så beror det på att jag gick och lade lite sent för jag satt med en bordsplacering. Ja, det finns andra som har varit här och varit otydliga också. Är det så? Ja. Är du noga med såna där saker? Är du formell när du ska kalas? Jag tycker att det är väl snarare den provokativa sidan jag har. Att jag tycker oftast att alla är så här, men kan det inte bara vara lite soft? Kan vi inte bara ett schysst häng? Är det inte bara trevligt att vi träffas? Så blir jag så här, nej, det ska vara uppstyrt. För att min teori om en riktigt bra fest är att den är uppstyrd till en viss punkt då den briserar som en soufflé. Så där, och då släpper den lös, så att säga. Men fram till den så måste den vara väl paketerad och för att sen kunna bli riktigt bra. Så att... Och jag har fått beröm för mina bordsplaceringar faktiskt nu. Men detta klingar som guld i mina öron faktiskt, måste jag säga. Fantastiskt, jag tycker det är helt på din sida. Tror du på 40-årskris? Nej, ja, jag tror på 40-årskris för andra kanske. Mm. Men jag har ingen 40-årskris. Mm. Jag var i motsvarigheten till kris. Möjlighet, eller vad är det kinesiska tecknet för kris och möjlighet? Ja, det är en myt tydligen. Det är en myt, det stämmer inte. Det är rasism. Nej, men alltså, jag har ingen 40-årskris. Men jag tror att vissa kan ha det. Jag ser mig själv som ett ädelt vin
som bara blir bättre och bättre med åren. Alltså jag växer ikapp mig själv. Mm. Medan många då är som ett sån här färsk inte en färsk ost, men en färskvara. Mer som en Beaujolais Nouveau, kanske. Ja, precis. De blir sämre och sämre. Ja. Och då förstår jag att man får en kris och man blir sämre och sämre. Ja. Ja, du sa att du blev gubbe redan när du var 5. Ja. Hur var du som 5-årig gubbe då? Ja, men som jag är nu, typ. Fast med lite ljusare röst, skulle jag säga. Det är väl lugnt, för jag vet inte, jag tycker inte jag har förändrat så mycket. Jag blir lite surare, kanske. Som konsument av allting som du gör på ett nästintill sjukligt sätt så skulle jag vilja säga att jag ändå tycker att man ser ett visst ökat allvar som man kanske skulle kunna tillskriva mognaden. Ja, det får man nog titta säga. På Mästerverken, till exempel. Ja. Det är ju ingen slapstick direkt, utan det är ju allvar rakt in i magegropen. Ja, ja, men så är det nog. Men det handlar nog, det handlar om att bli äldre, det handlar om att våga, det handlar om att inte bry sig. Tror jag, att så här, det måste vara så roligt hela tiden och vad folk tycker, utan att istället våga tro på vad man vill göra, så att säga. Att okej, tycker jag det här är roligt? Att våga lyssna på sig själv och inte ta influenserna utifrån. Och känna att har man den här tiden i spotlightens sken, så kan det vara bra att utnyttja den ibland för att göra något. Sen är ju jag inte någon... Det finns ju experter på de här områdena, men man kan med humorns hjälp kan berätta och göra någon slags analys, så är ju det roligt. Mm. Vi kan titta på en bit ur det första mästerverket som visades, som handlade om politiska omsvängningen vad det gäller flyktingkrisen. Nummer 1 tycker att det är fara och färde när man måste påminna om människors lika värde. Jag är stolt över att representera ett land som så många gånger sträckt ut en hjälpande hand. Raoul Wallenberg räddade tusentals från nazisvinen. Olof Palme tog fighten med apartheidregimen. Så till alla rasister som sitter där hemma och kurar, låt mig vara tydlig, mitt Europa bygger inga fucking murar. Asylrätten är okränkbar, att prata volymer är inget svar. Det kan inte finnas ett tak. Varje människa har rätt till en prövning i sak. Migrationsverket har tagit beslut om att alla från Syrien som tagits ut ska få stanna i Sverige så länge de vill. Vi tar emot dem, är välkomna till en humanitär stormakt. Kolla in oss i all vår moralprakt. Humanitär, vi tar emot Polen. Vår historia är som en gloria. Humanitär, Åsa och Stefan profeter för mänskliga rättigheter. Humanitär stormakt. Humanitär stormakt. Ja, Henrik Dorsin som Stefan Löfven. Och det här var ju ett mästerverk också. Jag tyckte verkligen det. Vad ville ni säga med det här avsnittet? Vad ville du säga? Ja, egentligen vill vi ju alltså visa bara på omsvängningen från, och inte bara den politiska omsvängningen som regeringen gjorde, utan också den omsvängningen som skedde i psyket på svenska folket. Då lite generaliserat. Och det var väl tanken med det. Och så vi pratade om det, och så hade vi en idé om att vi ville göra musikal. Och så sa vi, vad säger om vi slår ihop de här idéerna? Men vill du driva opinion? Är det här liksom ett politiskt inlägg? Nej, inte på det sättet. Jag tycker att kanske humorn kan på något sätt ge perspektiv eller mana till vett och sans. Alltså att man kan så här, oj, okej, okay. Det är som när man blir imiterad. Så bara, är det så jag låter? Är det så jag gör? Jag så där med handen hela tiden? När någon gör det, så är det så här, man blir en medvetenhet som kanske är, att man kan säga, men vi har sett det här. Vi har sett att det här hände. Eller... Vilket ju också väckte reaktionerna om att det här avsnittet som handlade om Ladies Night, så var det så många som var så här, ja, så här är det, men det fanns någon slags, ska vi inte få någon lösning eller ska vi inte få någon... Ja. Ja, men vi kan ju inte, alltså vi är ju komiker, det är det jag menar, att så här, vi har ju inte lösningen på problemet, men man kan lyfta upp det så att folk kan säga, nu sitter jag i en sån här jävla ladies night situation här. Alltså om det kan bli ett begrepp som gör att folk säger, okej, okay, shit, jag vill inte vara en av de här ladies night gubbarna. Det är lite me too så här. Ja, men att det bara blir en att det kan belysa någonting utifrån, att det blir svårt. Men vad har du för värdegrund då när du jobbar? Liksom, vad driver Henrik Dorsin? Vad tror du på? Jag tror på alla människors lika värde och på humanism. Och jag tycker inte om girighet.
i någon form. Det är ju ironiskt med tanke på Ove där. Det är väldigt ironiskt, med tanke, men det är väl därför det är så roligt att göra den, för att få utlopp för alla de här grejerna. Och jag vet att det nu säkert sitter folk uppe på FLX och Jarovski och så här, du ska snacka om girighet när det var i förhandlingar kring Solsidan-filmen. Men där är det, rätt ska vara rätt, tycker jag. Men det är en annan femma. Men jag ska inte sitta och förhandla i Nyhetsmorgon. Jag vet inte hur försvara mig, mitt gage i Nyhetsmorgon. Men jag bara kommer att tänka på det. Alltså jag vill göra rätt för mig. Jag tycker man ska göra för. Jag tycker ordet hyfs är ett ord som används på tok för lite. Jag tycker folk ska lära sig hyfs. Jag är för en liten smula jante. Om vi då kallar det för jante för perspektiv. Att bara se ett perspektiv utifrån. Inte den dåliga, tråkiga jante som trycker ner. Men den jante som kan ge empati och perspektiv. Den är jag för. Det är min värdegrund, skulle jag säga. Tack! Du, det här med att fylla 40. Du har också sagt så här, det är skönt att bli äldre. Men det gäller att ta tillvara på tiden och göra rätt val. Mm. Vad är rätt val för dig? Rätt val är att välja rätt projekt att göra i jobbet och prioriteringar med familj också naturligtvis. Mm. Men att till exempel om man tackar ja till att göra en föreställning på en privat teater, då vill man att det ska bli en succé. Och en riktigt bra succé ska spelas helst 3 säsonger. Så det är 1,5 år av ens liv. Mm. Och jag tror det var Johan Reborg som sa det, att han tackar nej till att spela sommarteater. För han räknade att han kanske har... Då sa han att han hade 25 somrar kvar som frisk. Och då är det så här, när han tänker på de somrarna så är det så här, ska jag då jobba? Nej, jag vill vara ledig på sommaren. Så är det samma sak där, att göra vad vill jag göra? Mm. Vad vill jag, att inte låsa upp sig. Och jag vill hinna pröva massa saker. Jag vill spela olika grejer, jobba med olika människor. Kanske regissera, kanske skriva. Kanske, alltså, ja, vad roligt. Avslutningsvis, sista frågan bara. Det är väldigt blodigt i allting du håller på med. Har du analyserat det? Igår så var det liksom, sköts folk ihjäl. Många av de här mästerverken. Och nu ska du upp på Oscarsteatern och det är bara också blod. Ja, det är väl någon slags svart humor som... jag vet inte vad det där är. Det är något perverterat. Ja. Punkt. Ja. Då slutar vi där. Tack så mycket, Henrik Dorsin.